Ja, hockeylegenden Börje Salming har gått ur tiden. Igår så meddelades ju att han efter en tids sjukdom avled 71 år gammal. Ja, den är ädra ALS:en och nu orkade inte Börje längre. Och han hedrades igår kväll i alla arenor med en tyst minut. Mm. Det här är väl från Gävle, va? Ja, matchen mellan Leksand och Gävle igår. Gävle där han ju spelade efter att han tog sig från Kiruna och sen vidare till Toronto. Och många vittnar naturligtvis om Börjes storhet både som människa och idrottsman. Och så här reagerade vännen och hockeykollegan Inge Hammarström. En mjuk människa innerst inne med ett oerhört stort hjärta. En riktig kompis, om man säger, som man kunde lita på i alla väder. Det var ju alltid laget som gick först, va? Och Börje fick ju spela hemskt mycket. För alla visste ju, både tränare och alla runt omkring visste ju att med Börje på isen så har vi större chans att vinna, va? Så att, nej, men det är ju, det är jobbigt just nu. Det är svårt att hitta ord. Mm. Ja, det är svårt att hitta ord. Niklas Wikegård, god morgon. God morgon. Du var på arenan när Leksand mötte Brynäs igår, när det här beskedet kom om Börjes bortgång. Alltså det är först och främst jättejobbigt såklart, men det som är spännande när man pratar med en sån här hockeyperson eller någonting som är lite större än bara hockeyn, eller det är liksom sålet som läckte ut på arenan så här. Helt plötsligt börjar man höra att det börjar sjungas, nynnas Börje Salming på läktaren mitt under spelet. Känner liksom bara, jag visste inte ens om det. Vad säger de på läktaren? Vad är det som händer? Det fick vi lurarna så att vi var lite efter. Så tänk att de här 8000 på läktaren, när det här läckte ut, liksom att fast den pågår ett derby mellan Leksand och Brynäs, så börjar man prata om Börje Salming. Så att det var konstigt och stort samtidigt. Det är så mycket känslor inblandat med Börje. Jag kommer ihåg 76 Kanada Cup. Jag grät då. Ja, jag med. Och tårarna rann då. Ja. Och nu i Toronto, hyllningarna i Toronto och sen här hockeygalan. Det är så starkt. Kan du förklara den här känslostyrkan? Nej, jag tror att för många idrottsälskare så blev ju Börje Salming tidigt samma sak som Ingemar Stenmark blev för hockeyn och Björn Borg blev för tennis, och så blev man liksom själen för ishockeyn. Och myten som läckte från Toronto hamnade hos oss hemma i stugan, min pappa berättade för mig och så vidare. Så att Börje Salming blev ju den som företrädde hur man skulle uppträda, hur man skulle spela hockey, vad en hockeyspelare var. Så att, och sen har det där byggts på med hans fantastiska sätt att spela och hur bred han var som hockeyspelare och som människa, det mod han visade. Så att därför blev det så starkt. Han har verkligen liksom varit stjärnan. Kan du som hockeyinitierad beskriva, för att han, det står en stor back på blå linjen och laddar för fullt. Stenhård puck. Ja, Börje slänger sig rätt fram och är beredd att ta pucken. Hur galet är det? Det är otroligt galet. Numera så är skydden ser lite bättre ut. Förr när han täckte skott så var det lite sämre. Och det kräver inte bara ett stort mod, det kräver också en kompetens att kunna täcka den med skott. Så Börje var ju väldigt tidig att spela på det sättet. Och när man pratar med människor som spelat med Börje eller mot Börje, så var det ingenting han gjorde bara på match när den stora galna backen sköt eller får den, utan han gjorde ju samma sak på träning hela tiden. Han kom hem till AIK och sen i slutet av karriären, som du vet, gjorde ju samma sak, lärde Rickard Franzén att täcka skott och alla andra. Så att det där satt i hans DNA. Det är det som har gjort bland annat Börje så stor, inte bara den här hårdheten utan liksom förmågan att göra andra bättre hela tiden runt omkring. Det var väl, han fångade väl pucken. Den här bilden som vi ser nu med det här stora ärret han fick, så kom en annan hockeyspelare in med sin skridsko i ansiktet precis. På honom. Han hade säkert täckt en 3-4 skott där och Börje för det läget. Och så klev de på Börjes ansikte med skenan. Så att det var något, hade han tur Börje. Det var en 400 stygn där. Men alltså, lite typiskt Börje att ligga på isen och försvara sitt eget mål och hjälpa sina lagkamrater. Och den här gången höll det på. Men det går illa. Men du pratar om att det var andra skydd, eller det är andra skydd nu. Hur har hockeyn förändrats under hans tid? Jättemycket. Det har ju gått från att först och främst så fanns det ju en europeisk hockey och det fanns en nordamerikansk hockey, eller kanadensisk hockey ska man väl säga. Och Börje, när han och Inge Hammarström åkte över, så fanns det
tror att det var tre importer över. Bobby Nyström, Tommy Bergman och Joa Widing. Så att han bröt ju tillsammans med Inge, men framförallt Börje bröt ju gränsen, öppnade upp och stod kvar. Börje Salming stod ju kvar när kanadensarna sa att det här är vårt jobb, stick härifrån. Och han backade ju inte en millimeter, vilket också har förändrat hela hockeyn och släppt in då alla finska spelare, tjeckiska spelare, svenska spelare och så vidare. Så att Börje Salmings, inte bara att han var en väldigt skicklig hockeyspelare, utan han såg ju till att öppna upp. Han gjorde ju om världshockeyn. Mm. Och man undrar ju vid det tillfället när han gjorde det, om det var möjligt ens. För att dessförinnan så hade Uffe Sterner åkt över. Den tuffaste av de tuffa. Och han kom ju hem med svansen mellan benen blixtsnabbt. Ja, det kan man säga. Och det är liksom på den tiden var det ju någon typ av misshandel. Och visar man det minsta typ av, jag backar. Då käkar de ju upp en. Börje Salming, han slogs inte, men han stod kvar. Ja. Han släppte inte en millimeter mot Philadelphia. Han släppte inte en millimeter någonstans, utan han stod kvar. Ja. Och det är det som gjorde att han blev så stor. Ja. Han backade aldrig. Och så tittade han på dem och åkte därifrån. Han fick någon. Det var ju en match mot Philadelphia där det snackade om att han blev spirad två eller tre gånger i magen med samma klubba av den väldige Dave Schultz. Ja. Mm. Kommer tillbaka och fortsätter att spela. Ja, det är många som har blivit berörda av hans öde också. Vi kan ta och titta på Mats Sundin har gjort ett uttalande här då, skrivit att han är i chock och djupt bedrövad över Börjes hastiga bortgång. Han var en förebild på och utanför isen. Precis som du var inne på också, ödmjuk, inkluderande och samtidigt så modig och stark. Mina kondolenser går till Börjes familj. Ett annat vittnesmål som om Börjes storhet, Patrik Sjöberg skrev, Patrik gjorde en tv-serie gästaresor. Så skulle de över till Kanada. Patrik skulle inte släppas in för han hade inget arbetsintyg. Börje går fram. Han är med mig, han ska varsågod säger Kanada. Och släppte in Patrik också. Men i Toronto även på senare tid så bilarna stannar i Börje står liksom. Det är röd gubbe som får Börje knalla ändå fast bilarna har grönt och så vidare. Så att Börje satt standarden för svensk hockey. Det finns ju en Börje-standard. Så här täcker vi skott, så här jobbar vi hårt, så här tävlar vi. Och han fick under livet också uppleva de här hyllningarna ju senaste veckorna. Både i Toronto och under den här hockey galan. Det var väldigt vackert, men det var väldigt kämpigt och sorgligt att se. Vi ser bilder från galan. Det säger någonting om Börje så här i efterhand, förstår man liksom hur hårt tärd han var av den här sjukdomen. Man blev ju aldrig sjuk då. Han var ju fortfarande Börje Salming hela vägen in liksom. Och han åkte inte dit för att hylla sig själv, utan han åkte dit för att delta för hockeyns bästa. Så att Börje Salming, han var Börje hela vägen, och det är det vi ska minnas om. Och det här var ju det senaste framträdandet vi såg, och efter det så ville familjen stänga dörren, som han sa. Och igår så somnade han in, 71 år gammal. Och det är en vecka sedan. Niklas, tack. Tack så mycket. Tack snälla.